Det Gabriel. Alltså det var en rökutveckling här. På Söder. Du, ni ser. Det har blivit något fel. Men där de jobbar på Södermalm. Så de har fått stanna de här tågen. Du ser, det är liksom något som har hänt här. Det är något fel. Det är inte något bra typ. Och vi de här arbetarna. Jag pratar dock inte. Ja. Så jag tror att trafiken funkar bra söderut för de tågen som var på andra sidan slussen. För all trafik borde inte vara avstängd. I alla fall inte på röda och gröna. Men men jag tror att det kan vara säkrast att gå till slussen. Eller vad tror du? Eller de går ju, så jag vet inte. Men alltså det här är säkert att de måste ju ha läget under kontroll. De kan inte bara köra. Men brandsläcker. Ja, men de har en brandsläckare. Stor händer. Men alltså.